En låt den handlar om alla där inne, det heter The Lucy Crew. Han är här under min arm just nu. Ja, han är här under min arm. Gud vad skönt. Kung, kung. Vilken låt du? Var det tungt? Ja. Den låten är baserad på en sann historia. Hos ungdomar som... Thank you.
Eduardo, who came all the way from Brazil today. And that kill him! Eduardo, Eduardo! Just for this kid! Just for today. They're no good. Obrigado! We'll be right back.